Vad gör du? Hej! Jag håller på. Blåser upp ballonger. Jag ska blåsa upp hur många som helst. Jag ska ha kalas, va? Imorgon. Men jag orkar inte. Mina lungor. Jag kan inte. Det är för mycket. Jag orkar inte. Men du måste ändå göra det då. Det spelar ingen roll hur många jag hade eller inte har göra. Problemet är att jag inte har luft kvar. Och nu kommer vi aldrig kunna blåsa upp fler ballonger. Klart vi kan. Margot här. Och Sebastian. Idag ska jag visa hur man blåser upp en ballong genom att använda... En pansarvagn! Nej, faktiskt vetenskap. Kul. Och till det behöver man... vitvinsvinäger. Du ska nog inte lukta på det. En PET-flaska. Bakpulver. Ballonger. Ett mått. Och ett papper. Ja, vad börjar man med då? Jo, man börjar med att hälla i sin vinäger. Okej, vad händer? Vad händer? Ja... Jag vet inte om ni kan känna det här, men det luktar precis som de strumpor som jag la i tvätten igår. Och bra att du häller så långsamt så vi får chansen att lukta länge, länge på det här. Då har vi en flaska fotsvett. Nu då? Och nu så kan ni ta och göra en tratt om ni inte har någon tratt. Nu tar ni ett papper, river i två tussar och sticker in i näsan. Nej, inte så. Verkligen inte. Egentligen är det enklast att använda en vanlig tratt, men nu gör vi bara en papper. Så gör det som en strut, men att det har ett hål längst nere. Mm, jag fattar. Ingenting. Håll i den här nu så den inte åker upp. Okej, vad ska jag göra med den här då? Jo, nu tar vi en ballong och sätter den här på. Och nu så tar vi bakpulver. Vi tar två matskedar. Ja, nu tror jag inte att det får plats med mer bakpulver i ballongen. Vad ska jag göra nu då? Du sätter ballongen på flaskhalsen. Är du säker? Mm. Ja, nu då? Nej, men, vad gör du? Sorry, du tar av den, så. Sätter den där på här. Ska jag... Du kan bara slänga iväg. Okej. Då sätter jag dit den där ovanpå. Mm. Åh, hjälp. Tryck ner en lott. Okej. Okej, nu är det dags för lite vetenskap. Så håll i ballongen hårt, jag kan hjälpa dig. Sen tar du den här och häller i. Ja, ah, okej. Hopp! Oh my god! Den blir större och större, det fortsätter blåsas upp, ser du? Mm. Okej. Snyggt! Nu kan du ta den. Men nu har jag en ballong. Det vet jag.
Oops. Ledsen för det där med ballongen, men det här var ju superhäftigt. Kan du förklara vad det var som hände? Det kan du göra. Det kan jag göra. Ja, så här är det att... alldeles strax... Bakpulvret innehåller natriumundulat, natriumkarbonat, och det är basiskt. Basic. Och den reagerar på syran i vinägen, den. Och då bildas det koldolmesil. Koldioxid. Eller gas. Jag är ett geni! Mm, det är du. Ja, inte för att skryta, men hur känns det att sitta så nära ett geni? Du får ta på mig om du vill. Okej, men hur många ballonger ska du göra? 200-300. Hur så? Men varför använder du inte ballongpumpen du fick i helgen? Är det det man har en till? Det är klart att jag vet vad man använder en ballongpump till. Jag vill ju att du ska visa vetenskap och vad det nu... Jag var precis på väg när du kom och störde mig. Jag går och pumpar ballongen nu. Uppdraget slutförs. Glöm inte att kommentera och prenumerera. Hej då!